Nu har vi fått utmaning att vi ska göra Pictionary. För de som inte vet vad Pictionary är för någonting, så är det typ en lek där en person ska rita någonting och så ska den andra gissa vad det är för någonting han har ritat. Eller hon. Eller hen. Så nu kör vi igång. Har du kommit på en plan nu innan? Mountain. Sol, vind och vatten. Tåg. Berg och dalbana. Berg och djupa under. Berg och klös. Berg och ögonbryn. Berg och människor. Martin Berg. Lucia Berg. Oj. Abba. Berg. Sol, vind och vatten. Över djup och berg och hav. Det är sångare. Det är en trio. Och sjunger om berg och dalbanor. Oscar. Jag vet att det är en melodifestival. Tre sångare. EMD. Sol. Varför tänker jag på berg och dalbana? Tre tjejer som heter Timotej. Tre. Okej, får vi säga nu då? The Dolly Style Rollercoaster. Dolly Style åker berg och dalbana. Ja, men vi hade rätt till Dolly Style i alla fall. Ja, men Dolly, jag vet inte vilka det är. Vad de är en massa olika hoppar. Det är de som har... Ja, de ser som Barbies typ. Okej. Det är en kille. Måns Zelmerlöw med sin kompis med en ballong. Måns Zelmerlöw of Heroes. Måns Zelmerlöw med sin hjälte. Måns Zelmerlöw är en hjälte. Måns Zelmerlöw med Melodifestivalen. I finalen. Vinna när han vinner. Måns Zelmerlöw när han vinner Melodifestivalen. Eurovision. Ja! Yeah! En kille, en tjej. Hon sjunger. Musiker. Loreen. Krabba. Loreen krabbdansen. Dansar. Loreen dansar. Krabba. Loreen dansar krabba. Dansar. Loreen dansar krabba. Loreen dansar med. Nej, du kan det här. Loreen dansar. Jag vet att hon dansar så någonting. Ja, vänta. Loreen. Ja, det är ju. Loreen dansar som en krabba. Nej. Va? Loreen dansar krabbdansen. Jag vet inte, det är väl något sånt typ så här. Nu. Är det en sumobrottare? Är det sumobrottare? Nej, magrutare kanske. Är det det är tjej en kille? Folkdans. En folkdans, en tjej, en kille. Två killar. Varför har hon en snopp? Naken dans. Nej. Titta snabbt i. Vad har några knappar säkert svar? Fast ni vet inte vem som gör det. Kämpe! Det var likt! Men någonting där. Skog, A, B, C, det är mina tankar. Sverige, det är Sverige. Öland. Gotland, så mycket bättre spelas in där. Sån här vikingstatyer, vad heter de? En dörr in till någonting, en kyrka, ett klocktorn, en borg, en säng, nej, gamla ruiner, en miniräknare. Keno. Nej, bingo lotto. Färg femman. Alla i rad. Fem i rad. Bil bingo. Gotlands skog. Nej, jag kom inte på någonting. Jag kom inte på någonting alls. Ja, vad var det? Stockholmsveckan på Gotland. Va? Och det här är en kalender. Ja. Stockholmsveckan på Gotland. Det här gröna tog. Vad är det med? Då ska vi veta det. Jag har ingen aning, det stod på lappen. Pojke. Kung. Royalty. Erik Sade. Manboy. I Melodifestivalen. Pizza. Erik Sade. Glas. Käka kakor. Erik Sade. Okay. Bam! Det är sant utan mig nu. Nej, Erik Sade är en manboy. Jag säger Erik Sade är en manboy. Är det ett svar? Ja, visst. Det är det! Hey! En kopp, en skål, en krubba, svart fläck i en krubba, svart fläck i en skål, en strålkastare, sötsmatta, barn som har en rostad macka som huvud, skrik, ropa, Quincy, hallongrotta, hallongrotta, Quincy äter hallongrotta här. Är det? Ja! kille, två killar, Martin och Martinus, ska sjunga i Globen, i Idolfinalen. Martin och Martinius kommer uppträda i Idolfinalen 2016. Martin och Martinius kommer uppträda, kommer sjunga, kommer att... Vad sa du nu? Martin och Martinius i Idolfinalen. Ja! Det var en utmaning!
På grund av att vi inte kunde få fram en vinnare på förra tävlingen så ska vi avgöra detta med... Arga leken. Arga leken. Ja, nu kör vi. Är du redo eller? 1, 2, 3. Tack för att ni tittade. Jag ett 1 och Svalet vann. Om ni vill se mer av sånt här så skicka in tips i kommentarerna så kan vi hitta er där. Ja, tack.